Vilket år bildades poporkestern The Beatles? 67. 1962. Alltså, det är så vidrigt det här! Vilket år kom låten Thong Song med Cisco ut? 2008. 1967. Vem är Sveriges statsöverhuvud? Kungen. Vänta, Sveriges statsöverhuvud. Statsöverhuvud. Pass. Du ska alltså svara rätt på så många frågor som möjligt. Om du bara fick äta en pizza i resten av ditt liv, vilken pizza skulle du göra? Calzone. Vilken är Sveriges högsta byggnad? Åhlénshuset i Stockholm. Kaknästornet. Den lägger vi där så länge, så att vi inte tappar bort den. Hur gammal är jag? 44. Nej, gör det! Hur många evangelier innehåller Nya Testamentet? 17. Aj! Man tappar liksom humöret efter ett tag också. Vad står V för i SVT? Värje. Vilken komiker är Sveriges roligaste? Marika Karlsson. Du. Kom igen. Tur man har. Tog ut tandställningen. Chips eller dipp? Dipp. Chips. Dipp. Chips. Det var rätt. Ja, just det. Vilka tre former finns vatten i? Kicki, Bettan och Lotta. Jag lägger den där. Där var tiden slut. Där var tiden ute. Ja. Sluta! Nu räcker det! Jag är klar! Jag orkar inte mer! Tack. Tack.